Kommer ni ihåg den här gamla godingen? Du kan kamma den åt sidan, fram eller bak. Spelar ingen roll, det är ändå samma sak. Finns inga regler, inga gränser. Huvudsaken är att det glänser. Brylkräm, tjalalalalala. Brylkräm, tjalalala. Brylkräm, tjalalalalala. Brylkräm, tjalalalalala. Jerry, hur gäller det? Ja, det hänger på håret. Brillkräm, tjalalalala. Brillkräm, tjalalala. Brillkräm, tjalalalala. Jag har den. Vi drar. Va? Kortsina stack.